Okej, så jag kom på att innan vi börjar titta på en request handling-metod för ett HTTP-request så måste vi se på uppstartsproceduren ända ner i databasen. Så vi börjar med att titta på konstruktorerna. Så jag börjar här igen i MSG-API. MSG-API som ju var till för att registrera... Ja, där finns alla HTTP-hanteringsmetoder som har med meddelanden att göra. Och dess konstruktor här anropar superklassens konstruktor som är request handler. Och där händer inte så hyggligt mycket utom att det här router-objektet skapas. Som är det som vi använder för att registrera HTTP-request-funktionerna. Och så skapas ett objekt av loggen som används för loggning. Mer händer inte där i konstruktorerna. Så hur kommer vi ner till kontrollen och vidare neråt? Jo, det är därför att i den här... registerhandler-funktionen som anropades, ska vi titta på den, den anropades ju, det har vi ju sett i förra filmen när programmet startar och HTTP request-hanteringsfunktionerna ska registreras. Okej, och då anropas den här retrieve controller som finns i superklassen. Och den anropar create controller i kontrollen. Så det här är en sån factory-metod som skapar ett objekt av kontrollen. Så vi använder det istället för att anropa kontrollens konstruktor. Och anledningen till att vi gör så är att vi vill kunna skriva await här. För där kontrollen kommer att skapa DAO:n som är ansvarig för att anropa databasen. Och den kommer att koppla upp sig mot databasen, vilket tar tid. Så därför vill vi tala om att JavaScript-motorn här ska vänta på att den blir klar och inte fortsätta exekveringen. Utan att vänta på den, för den måste ju vara klar direkt som den här metoden returnerar, så kan det börja komma HTTP-request och då måste databaskopplingen vara klar. Så därför väntar vi här på att den ska bli klar, man kan inte skriva await i en konstruktor, så därför behövde vi göra på det här viset. Okej, men då kommer vi till controller och create controller då. Och där anropas konstruktorn av kontrollen som är här, och den skapar då ett objekt av chat-DAO som är här. Så en DAO, jag vet inte om det här är bekant. En DAO är ett database access object, betyder det. DAO. Som har till ansvar att anropa databasen. Och det är ju typiskt integrationslager, objekt, det ligger ju här i integrationslagret. Alla databasanrop ska finnas i det helt enkelt. Och inga databasanrop ska finnas utanför det. Så det är ett sätt att få bra sammanhållning i databasanropen. Och DAO:n innehåller ju... Så DAO:n, hur ska vi rita det här? Jag ritar här. Så här kan vi göra kanske. Här har vi integrationslagret då. Integr, och där ligger DAO:n. DAO. Och den anropar ju då databasen. Den här tunnelliknande grejen är databasen. Sen har vi andra lager ovanför här. Framförallt kontrollen då. CTRL. Där kontrollen finns. Kan ju hända också, beror på lite hur vi skriver programmet, att modellen också innehåller objekt som anropar databasen. När kontrollen eller något objekt i modellen vill ha något av databasen, så anropar med DAO:n. Och då är idén att det publika gränssnittet i DAO:n, det som kontrollen och modellen ser, det innehåller metoder som är anpassade efter kontrollens och modellens behov. Så om någon har en behov av att hitta alla meddelanden skrivna av en viss användare till exempel, så skriver vi en metod i DAO:n som heter find message by user, eller find message by user ID eller by username eller någonting. Och sen vad som krävs för att få fram det är innehållet i metoden i DAO:n då, där anropen av databasen finns. Så allt databasberoende göms inne i DAO:n då. Yes, det kanske var bekant redan. Okej, hur som helst. Var var vi någonstans? Jo, så vi hade kommit ner till DAO:n som ligger i integrationslagret.
och till dess konstruktor. Och här kommer nästa grej som måste förklaras, nämligen det här SQLize. Så SQLize är ytterligare en produkt, eller ett ramverk som används i den här applikationen, och det är ett OR-mappningsramverk. Och det betyder att det har till ansvar att omvandla mellan JavaScript-modell och alltså objektorienterade modellen inom situationstecken, eftersom det är JavaScript. Men den objektorienterade modellen är JavaScript-objekt i JavaScript, och å andra sidan relationsdatabasen i SQL och tabeller i relationsdatabasen. Så poängen med att använda ett sånt OR-mappningsramverk är att vi slipper SQL-kod helt. Det finns inte en rad SQL i det här programmet, utan det här OR-mappningsramverket sköter all översättning. Vi kan tala om det för det att spara ett JavaScript-objekt, och det kommer att skapa SQL-koden för att skicka ner det i databasen. Eller vi kan tala om för SQLize att läsa en rad ur databasen, och det kommer att läsa den raden och omvandla den till ett JavaScript-objekt. Och det hanterar inte bara enskilda objekt, utan hela objektgrafer. Som ett objekt har en referens till ett annat objekt, så sparar den båda dem i varsin tabell, och vice versa, hämtar upp dem med referenser till varann. Så det är ju poängen med ett OR-mappningsramverk. Jag vet inte om JPA, Java Persistence API, ingår i kursen nätverksprogrammering längre, men det är motsvarigheten i Java till SQLize i JavaScript. Okej, så här skapar, nu när vi kommer ner till Deons konstruktor, så skapar vi SQLize, ett objekt av SQLize som är vår ingång till SQLize, så att säga. Och sparar det här i Propertyn Database i Deon här. Okej, vi skickar ner användarnamn, användar-ID, lösenord och lite andra saker. Så den kan koppla upp sig till databasen. Och de här kom då ett här process env, det var ju, betyder ju att den hämtar det vill säga .env safe hanterar konfiguration. Så den hämtar ju det från vår .env konfigurationsfil som vi såg förut. Yes. Ja, så då har den skapat ett objekt av SQLize. Det har inte kopplat upp sig till databasen än, men det har all information som behövs för att göra det. Sen anropar vi de här user create model och msg create model, och user och msg är ju objekt här i modellen. Msg och user där. Och sen finns det också DTOer i modellen här. De två objekten, MSG och User, är själva modellen. Och de objekten kommer att skapas av SQLize då, när vi söker i databasen. Eller objekt av de klasserna kommer att skapas av SQLize när vi söker i databasen. Så då anropar vi här create model. Vi kan inte fortsätta att titta på MSG då. Och det är här som den skapar, som SQLize skapar sin representation av den här entiteten MSG. Hur ska den se ut? Hur ser den ut i databasen och i JavaScript-modellen? Så det är inte alltså eventuella properties här i klassen som avgör hur SQLize tycker att en MSG ser ut, vilka properties den har, utan det är vad vi skriver här i det här anropet till MSG init. Och här talar vi om att den ska ha en property, en kolumn i databasen, en property i JavaScript som heter MSG och som är en sträng som inte får vara null. Ja, det är det. Och sen kommer vi talar också om här förresten att den ska ha en referens till user, eller att det ska vara en främmande nyckel så vi kan associera MSG med user. En främmande nyckel i databasen, en referens i JavaScript. Sen kommer SQLize automatiskt att skapa kolumner eller fält då, som heter created
1 som är när en viss instans, alltså en rad i databasen, ett objekt i modellen skapas, och också updated 1. 1 som betyder när den uppdateras sist, och de kommer hanteras automatiskt av SQLize. Och sen tack vare att vi har satt paranoid true här så kommer den också skapa deleted 1. Så om vi anropar deleted 1, så om vi anropar delete för att ta bort den ur databasen, så kommer den inte att ta bort den, utan den kommer att sätta deleted 1 istället. Så den finns kvar i databasen. Så här har vi definierat då modellen, hur ett meddelande ser ut i SQLize. Och då kan vi se databasen. Så här har jag kopplat upp mig till Postgres då. Det kör en Postgres-databas här. Och databasen heter chat.db, det är definierat i .env-filen. Och här har vi då tabellen MSGs. Så då kan vi titta på innehållet i den. Och då ser vi att, just det, SQLize skapar också en primärnyckel ID. Här är primärnyckeln definierad. Den fanns ju inte med här, utan den skapas också automatiskt av SQLize. Sen kan vi kolla på vårt fält MSG då, som var typen string. Så här har den dykt upp och blivit en vark här då. Så, och den fick ju inte vara null, hade vi angett. Där hade vi angett det. Så, och sen som jag sa så skapar SQLize automatiskt då created it, updated it och deleted it eftersom vi hade satt paranoid. Och sen så har vi user ID här som är vår referens till user-tabellen, den främmande nyckeln som är definierad där. Så där kan vi se att databasen stämmer med vad vi har instruerat SQLize att göra här. Yes, tillbaka till chat.io. Vi hade ju kollat på de här raderna och därmed har vi kollat på hela konstruktorn. Tillbaka till kontrollen då. Så vi var ju på den raden då. Och sen så kommer raden create tables där chat.io kopplar upp sig mot databasen. Och det är där vi måste göra await, för det är det som tar tid. Så än så länge har vi bara talat om för SQLize hur modellen ser ut. SQLize har inte gjort något åt det än. Så över till create tables i chat.io. Och den har vi här. Och här börjar den med att authenticate, som betyder att den loggar in till databasen, vilket ju tar tid, så därför måste vi ha await. Och sen så gör den synk, som menar den faktiskt skapar databasen eller kopplar upp sig mot databasen. Och är rädd att börja använda den. Och det tar ju också tid, så därför måste vi ha await. Och false här, det betyder att den behåller befintliga tabeller. Om vi har false true, då kommer den att droppa alla tabeller som finns och skapa om en tom databas. Så, det var ju hela uppkopplingen då. V-error här förresten är också en produkt som vi använder i den här applikationen. Och det är som en utökning av ett undantag i JavaScript som gör att man kan ha lite mer information, till exempel en cause, ett rotorsak. Yes, så därmed har vi sett hela uppkopplings- eller startsekvensen så att säga, och nu är vi uppkopplade till databasen. Jag kanske vill också nämna att så SQLize använder jag här då som ORM-mappningsramverk till relationsdatabasen. Det finns också ett ORM-mappningsramverk för dokumentdatabaser som heter Mongos. Hur stavas det nu då? Får ni skratta åt mig om ni vill. Jag kommer inte ihåg vad det är, två O. Mongos. Någonting ditåt. Med reservation för felstavning. Som är motsvarande till en dokumentdatabas. Och jag nämner det därför att det finns ohyggligt många, inte ohyggligt många, men ganska många JavaScript-ramverk och stackar av ramverk som innehåller Mongos. Och därmed så har många, tror jag, i villfarelsen att har man JavaScript så måste man ha en dokumentdatabas. Så är det absolut inte. Utan som det här programmet visar går det alldeles utmärkt att köra SQLize istället och en relationsdatabas. För den som funderar kring
dokumentdatabaser kontra relationsdatabaser, så finns det en sån föreläsning här på slutet som är inspelad och redan är tillgänglig. Och den rekommenderar jag starkt, extremt starkt, för den som funderar på att använda en dokumentdatabas. För det är inte alls givet att, det är inte på något sätt förbjudet att använda en dokumentdatabas, men vi ska välja databasmodell utifrån behoven, den som passar bäst, och det är det som förklaras i den där filmen. Vi ska inte ta den som råkar, någon bara för att den råkar ingå i någon viss stack eller för att det är kul eller ja, utan anledning, utan som allt det annat, det är ett arkitekturellt val där vi måste fatta ett genomtänkt beslut. Okej, men då har vi sett hur den här startar och kopplar upp sig mot databasen. Okej, så det som återstår då är att kolla på en hantering av ett HTTP-request. Och jag tänkte vi tar ett HTTP-request och följer det hela vägen från API:et ner till databasen. Och det jag tänkte välja är när vi skapar ett meddelande. Här är koden, men låt oss först köra det. Så här, create message. Så URL:en är så här. Och ja, formatet på själva bodyns innehåll är så här. Den ska ha en property som heter MSG och en sträng sen som är meddelandet. Och enbart inloggade personer får skapa meddelanden. Så om vi skickar det här då, så har vi inte loggat in. Då får vi ta och logga in. Så, skapa ett meddelande. Så, och då ser vi, då får vi tillbaks ett JSON-objekt här som talar om att det var success, och sen som med ett objekt som är innehållet i, som är det nyskapade meddelandet helt enkelt. Så, och då tar vi och kollar på koden här då. Så här är ju metoden där den registreras, och då ser vi att den är ju registrerad i den här routern, men den routern sen i sin tur är registrerad i Express-objektet app på URL:en MSG, alltså från routern MSG. Och det därför så blir ju URL:en här då så MSG. Så, och sen så kan vi se att det är inte bara en funktion som är registrerad. Här börjar ju själva händelsehanteringsfunktionen. Men med Express så går det att registrera en funktion till, eller egentligen hur många som helst, före här. Och de kommer att köras då innan själva händelsehanteringsfunktionen körs. Så när det kommer ett HTTP-anrop på URL:en MSGG och landar här då, så kommer först den funktionen att köras och sen den funktionen att köras. Yes, och vad gör den första då? Jo, den gör lite kontroller av vad som kom in egentligen. Vi ska ju aldrig lita på data som kommer från användaren, utan vi måste kolla att det har rätt innehåll. Det kan ju vara någon som försöker göra någon attack, så vi måste alltid kolla allt indata ifrån användaren. Och då används en produkt här som heter Express Validator, som vi har laddat här på rad 3. Och då fick vi tillbaks två objekt här, check och validation result. Och check används för att utföra kontrollen och validation result för att se resultatet av kontrollen. Så först check här, och då kollar vi propertyn MSG. Och ja, det var ju den med strängen. Här, propertyn MSG. Och då ska vi först är det de här två som hänger ihop, och sen kollar att den är not is empty, alltså att den inte är tom. Det är inte tillåtet att ha ett tomt meddelande. Vi kan ju testa att skicka in ett tomt meddelande här. Så någonting skulle det bli. Får vi skriva så? Vad tror vi om det där? Nu borde... precis. Nu har vi fått invalid value. Value är där tomma strängen, och meddelandet är invalid value i parametern MSG. Så det är inte tillåtet att skicka in en sån helt enkelt. Ska vi skriva in det igen här. Hej från Stina. Den här användaren heter Stina. Ja, just det. Så då kollar vi det. Och så vi såg att det inte gick att skicka in ett tomt meddelande.
Vi har bestämt att det ska vara så helt enkelt. Okej, strip low här. Ta bort ASCII-tecken nedanför. Ja, nu kommer jag inte ihåg vilket nummer. Men de låga ASCII-koderna är ju sådana som inte motsvarar något synligt tecken utan som är olika former av kontrollsekvenser. Och de vill vi inte spara i databasen. Det är inte tillåtet att ha sådana i meddelanden. Och escape här betyder att vi tar bort sådana saker som apostrof och taggbegränsningar och sånt och gör om dem till så entiteter. Ja, kanske inte jätteviktigt att gå in i detalj på det, men vi tar bort sånt. Så det är ju potentiellt skadliga tecken som en användare kan anfallare kan använda för vid en attack mot vår sajt. Så vi vill inte ha strängar och taggar i vår databas och därför tar vi bort dem där. Okej, det var den kontrollen och då går vi vidare ner till själva händelsehanteringsfunktionen här. Så först kollar vi här, validation result, vad är resultaten av checken här? Och då hämtar vi dem där. Och sen kollar vi om det fanns några. Om de inte nått där är tom, då skickar vi tillbaks ett fel helt enkelt. Ja, det var ju det fel som vi såg nyss. När vi fick ett felmeddelande när vi försökte skicka in en tom sträng. Och den kom ju härifrån då. Och returnerar, så då är det slut där. Okej, men om det inte fanns några fel, då är det ju inte false där utan nu. Då är inte false där, nej, för då är den ju tom. Ja, så då hoppar vi över den där och går vidare hit till rad 59 vi på då. Så anropar vi check login i authorization. Därför att det är bara inloggade meddelanden som får, inloggade användare som får skapa meddelanden. Och authorization, det är... Den finns här i auth, där. Och metoden checklogin. Checklogin. Så vad gör den då? Jo, först plockar den ut cookien. Så hur hanteras login här egentligen? Eller inloggning? Jo, det är så att om användaren är inloggad så finns det JSON Web Token betyder det. Helt enkelt ett JavaScript-objekt som är signerat kan vi säga. Eller vi kan säga det var det. Den finns då sparad. Det JavaScript-objektet finns i en cookie om användaren är inloggad. Och varför gör det? Jo, det är därför att vi skapade den cookien när användaren loggade in. Mer om JSON Web Tokens kommer in för senare föreläsning som handlar om säkerhet. Så jag tänker inte gå igenom det detalj nu, utan för nu så nöjer vi oss med att om användaren är inloggad så finns det ett krypterat JavaScript-objekt som är sparat i en cookie. Den cookien finns där, eller hämtas där ur cookiesar i request-objektet, alltså cookiesar som kommer helt enkelt. Så hämtar vi cookien chat auth. Här sparar vi den cookien. Om den inte fanns då var ju inte användaren inloggad. Så då skickar vi tillbaka det här felmeddelandet helt enkelt. Okej, men om den fanns, den cookien, ja, då kanske användaren är inloggad. Så då tar vi och plockar ut själva JavaScript-objektet, det krypterade JavaScript-objektet ur cookien. Vi kan ju titta på cookien förresten. Ska vi se här. Här har vi den. Ska vi se. Så här har vi två cookies här, chat auth. Den där vet jag inte vad det är för någon. Den har jag nog skaffat vid något annat tillfälle. Okej, strunt i den. Det är den här som vi har nu.
Så här, det här långa, här, cookien heter chat auth då, och det här långa värdet som slutar där, det är krypterade JavaScript-objektet då. Så då plockade vi ut det JavaScript-objektet, var var vi någonstans? Här. Och vi avkrypterar då det då med vår Jot Secret, som ju också var definierad i .env-filen. Ja, den cookien då. Och då får vi fram själva JavaScript-objektet som är det här, user jot payload variabeln. Och då kollar vi om den användaren är inloggad. Och vad finns i den cookien? Jo, eller det JavaScript-objektet. Jo, det står här. That property is an object with the properties ID and username. Så det är ett JavaScript-objekt med fälten ID och username. Och ID, det är användarens använder ID i databasen. Det är lite förenklad hantering här, så använder ID är också primärnyckeln i databasen. Var var vi? Här, check login. Yes. Så okej, okay, nu har vi fått ut JavaScript-objektet och det innehåller ju användarens användarnamn där. Och då skickar vi det till kontrollen och till metoden isLoggedIn i kontrollen. Och validators är lite tester av de här, användarnamnet. Det får inte vara tomt och det måste innehålla enbart alfanumeriska tecken. Så det här, de här testerna finns i klassen validators som ligger, tror jag, ut till precis, men jag går inte igenom den nu. Okej, så då hämtar vi upp istället användaren genom att anropa find user by username i DO:n. Så kom ihåg att en DO skulle ju ha metoder som var anpassade efter kontrollens och modellens behov. Och nu har modellen ett behov av att hitta en användare med ett visst användarnamn. Och därför finns metoden find user by username. Så då går vi till chat.do då. Vart har den tagit vägen? Där. Och letar efter. Här har vi find user by username. Igen lite valideringar. Så en bra praxis är att validera i alla lager helt enkelt. Eller igen, snarare i alla metoder. Vi ska alltid testa in parametrarna innan vi börjar arbeta med dem. Ja, men här så gör den ett anrop av databasen. Och user där, det är en user, alltså ett SQLize-objekt eller klass i modellen. Här. Ja, som vi ser så innehåller ju den ingenting mer än den här metoden som skapar den i SQLize, utan det är ju SQLize själv som fyller den med properties, ja, utifrån vad som finns i databasen och utifrån vad vi har definierat här i create model. Yes, och då så kommer, var var vi någonstans i chat.io? Ja, då frågar den här efter find all, så den metoden find all, äsch. Den metoden find all har inte vi skrivit, utan det är en SQLize-metod. Så observera att vi slapp skriva SQL som letade i databasen, utan den här metoden find all finns på alla SQLize-klasser. Och den hämtar alla objekt av den klassen, eller alla rader av den klassen ifrån databasen och skapar objekt med dem. Av dem. Så det blir en array av objekt alltså. Och sökvillkoret, alltså where-satsen i select-raden som kommer till databasen här, är ju att användarnamnet, kolumnen användarnamn, ska ha det värdet som vi hade angett här. Här kan vi ju gå och titta lite i databasen. Nej. Users heter den. Så ser den ut då. Så här ser vi ju kolumnen username då. Vi kan ju ta se också att Stina finns där. Ja, här är ju en rad som är Stina då. Username är ju Stina här.
Yes, och här så kan vi ju se att den skickar den här SQL-satsen. Om vi tar och går tillbaks hit och skapar ett nytt meddelande. Och då ser vi ju här att här håller den på och se var slutar den då. Där. Här har vi select-raden, antar jag. Eller möjligtvis är den där. Ja, här någonstans. Här har vi ju select-rader i alla fall. Här har vi inte redan. Ja, jag vet inte vilken av dem. Man ser om man kör så här att SQLize har ganska mycket anrop för sig. Men någonstans här så har vi ju den raden, select-satsen där SQLize gjorde den där sökningen. Som definierades av vår find all här. Okej, men den kommer i alla fall returnera en array med alla användare som matchade användarnamnet. Det fanns ju bara en då. Men den skickar vi här till metoden createUserDTO. Som ligger där nere. Och inte gör så särskilt mycket mer än att skapa en DTO som innehåller de här fält motsvarande kolumnerna i tabellen i databasen. Och sen returnera den. Där. Returnera den sen. Okej, då är vi tillbaka i kontrollen. Så nu har vi hittat användaren då. Förhoppningsvis om den fanns i databasen. Och då kollar vi. Finns det någon sån användare? Fanns det någon sån användare i arrayen? Om arrayen var tom, ja, då fanns det ju garanterat ingen sån användare. Och om vi tittar här, returns. Ja, just det. Returns. Just det, vad jag skriver fel där. Det returnerar ju inte alls. Jag tror jag skriver fel i dokumentationen. Inte bra. Precis, det har jag. Det ska inte stå returns true if the user is logged in and false if the user is not logged in. Utan det ska ju stå så här. Inte riktigt. Vad den gör är att den returnerar ju en DTO som representerar användaren om användaren är inloggad. Eller null om användaren inte är inloggad. Här står det ju rätt. Return a user DTO describing the logged in user if the user is logged in. Null if the user is not logged in. Så är det. Så tar bort den där helt enkelt. Så. Och om den som resultat av sökningen i databasen här inte eller fick tillbaka en tom array, då fanns det ingen sån användare och då returnerar den null och användaren inte inloggad. Annars om arrayen inte var tom så plockar vi ut den första. Här igen lite små full förenkling här kanske. Jag antar att det bara kom tillbaks en användare. Det ska inte finnas flera användare med samma användarnamn, så vi utgår från att det stämmer här. Och sen så är det så, som vi kan se här, att det finns ett fält logged in until. Så när användaren loggar in så blir den inloggad i en halvtimme. Och då kollar vi om när inloggningen går ut, login expires, och ser för det första om det är ett giltigt datum och för det andra om det är innan nu. Om så är fallet, eller om det är antingen en ogiltig tid eller om det redan har passerat, alltså var innan nu, så returneras null. Men annars så har vi kommit ända ner hit. Det fanns en användare och den var inloggad och inloggningen hade inte gått ut. Då returnerar vi den användaren då. Och då är vi tillbaks här i check login. Vi har gjort den. Och ser vi om användaren, om vi fick tillbaks null, då var användaren inte inloggad. Då tar vi bort cookien och skickar ett felmeddelande. Det finns ingen anledning att ha någon sorts ogiltig cookie kvar. Annars, om användaren var inloggad,
Ja, då returnerar vi, eller menar sparar den inloggade användaren i fältet user i requestet som det står här. If, checks if the user is logged in, if so adds the property user to the request object. Det är det som görs där då. Och returnerar true. Användaren var inloggad. Blir det något fel får vi ett undantag och hamnar här. Och då tar vi ja, samma sak som om användaren inte var inloggad. Tar bort cookien, den ogiltiga cookien, och skickar tillbaka ett felmeddelande. Yes, då är vi tillbaka i MSG API. Vi hade ju anropat check login. Nu ska vi se här. Och om användaren inte var inloggad, där något här, då går vi in i den if-satsen som börjar här, och då returnerar vi helt enkelt. Då har vi ju skickat felmeddelandet, och då är det ju slut, och då, ja, då returnerar vi helt enkelt. Då ska det ju inte hända någonting mer. Felmeddelandet är redan skickat. Yes! Men om vi kommer vidare ner här, så var ju användaren inloggad, och då är det dags att lägga in det nya meddelandet i databasen, och då anropar vi addMSG i kontrollen. Ja, vad gör den? Den kör valideringar igen och kollar att meddelandet har ett giltigt format. Och så skapar vi ett nytt meddelande, chat.io create msg. Vilket meddelande och vem som använder som hade skrivit det. Create msg. Här. Igen, kör lite valideringar. De här metoderna. Den här metoden create är ju också en som finns i SQLize, inget som vi har skrivit. Så skapar den en sån rad i databasen. Och sen så ska vi lägga in vilken användare det var. Jo, det är ju den här användaren som kom med här, author. Så då letar vi upp den användaren i databasen här. Också en metod som finns i SQLize som inte vi har skrivit. Och anger här att det talar om för SQLize att det är dit som den främmande nyckeln ska peka. Och returnerar det nyskapade meddelandet, en DTO som representerar det nyskapade meddelandet här. Och den CreateMSG DTO finns också här nere. Här. Yes, tillbaka i kontrollen. CreateMSG. AddMSG heter den, där. Ja, så nu har vi gjort den. Och då går vi tillbaks dit. Då har vi lagt in den. Och då ska vi, det enda som återstår då är det att skicka tillbaks den. Vi ska ju skicka det här svaret. Och det svaret skickar vi här. MSG där som kom tillbaka ifrån kontrollen är det nyskapade meddelandet. Men vi måste göra en sak först, och det är det här, convert author ID to URL. Och det är att här kan vi se, kanske jag förstorar lite. Author här, när den kommer tillbaks ifrån kontrollen så är det ett ID, då står det 11. Men vi vill ju, enligt restprinciperna som förklaras i en annan film, så ska vi ha länkar i objektet. Länka till author ska vara en länk till den användaren helt enkelt, som har skrivit meddelandet. Så det är det som den här metoden gör. Den metoden convert author ID to URL gör om det ID:t till en länk. Så. Och då kan vi helt enkelt ta den där länken då. Och göra ett request på den. Ja, nu kommer vi förstås till Firefox då. Och där är den ju inte inloggad. Men vi kan ju istället. Var var vi? Här borta. Vi kan ju se. Localhost 8001/user/1. Det är ju den. Localhost 8001/user/1. Då får vi fram information om den användaren.
Så vill, enligt restprinciperna så länkar vi mellan JSON-objekten och kan skicka ett request till länken, så får vi information om nästa objekt som det länkade till. Det blir som en referens i ett objektorienterat program helt enkelt. Och enda anledningen till att det inte funkade att klicka på länken här, det är ju att i browsern här så är jag inte inloggad. Jag har inte den här auth-cookien. Därför, hade jag loggat in här i browsern, då hade det funkat. Så. Ja, convert author ID to URL finns här nere. Jag går in. Det är bara lite sträng hantering egentligen. Jag går inte igenom det. Det var ju det. Då har vi gått igenom hela den hanteringen av att lägga till ett meddelande. Och vi har väl kanske inte sett exakt allt som finns i det här programmet, men en väldigt stor del av det. Och därmed så slutar vi.